Hej, jag heter Jessica och i den här filmen så ska jag berätta om varför vi behöver referera. Ja, det kan man ju fråga sig. Men det handlar om lite olika saker. För det första är det att du ska visa att du har använt dig av någon annans material. Det handlar ju också om att du ska ge cred till den som har skrivit texten. Det är ju inte allt vi själva kommer på. Det handlar också om att du har möjlighet här att visa dig påläst. Du läser in det på texter, hänvisar till andra, kommer med egna tankar och funderingar. Och här då, när du refererar, så skiljer du också genom att visa vad är dina tankar och vad är den andra författarens tankar. Du kan använda referenser för att stödja eller kritisera påståenden. Du kan också använda referenser för att jämföra eller belysa dina egna idéer eller resultat med tidigare forskning. Och lite mer varför. Nu befinner vi oss ju på högskolan och här pratar vi väldigt mycket om akademiskt skrivande och akademisk kunskap, akademisk informationskompetens. Och det handlar också om det här. Vi är en nivå uppåt. Och det handlar också om att vi ska undvika plagiat. Vi får inte sno något av någon, inte på lägre nivåer och inte någon annanstans heller. Men inom akademin så är det viktigt att vi undviker plagiat. När ska jag då referera? Jo, så fort det inte är något du själv har kommit på eller själv forskat fram eller själv då är upphovsperson till. Och det är viktigt att tänka på här att du ska även referera till dig själv om det är så att du använder dig av ett av dig tidigare utfört arbete. Det finns något som heter självplagiat och det är också då plagiat. Var ska jag referera? Jo, både i löpande text och i referenslistan. I löpande text kan det vara antingen när eller om du citerar, när du återger något med exakt fras, och när du refererar, alltså när du sammanfattar innehållet i en text och skriver om det med egna ord. Och sen som sagt, referenserna hör också hemma i referenslistan. Ett exempel på ett citat. Enligt Friberg, parentes 2012, parentes, innebär litteraturöversikt att det skapas en, citat, översikt över kunskapsläget inom ett visst omvårdnadsrelaterat område eller om ett problem inom sjuksköterskans verksamhetsområde, snedstreck kompetensområde, citat, parentes, sidan 133, parentes. Här har jag använt mig av hur man refererar, citerar, med hjälp av APA. Men då visar jag att citatet kommer direkt från Friberg och är jag nyfiken på att läsa mer om det så vet jag också som läsare att jag får ta mig till den här boken av Friberg och bläddra fram till sidan 133. Och då ska jag få texten framför mig igen. Sen har vi ju det här vanligaste med referat. Det är ju ytterst sällan vi blir uppmuntrade att citera utan att vi ska läsa in oss på texter och göra om med egna ord. Här har jag gjort ett referat. Friberg, parentes 2012, skriver om handledning. Författaren anser att det är studentens ansvar att driva sitt examensarbete, inte handledarens. När jag letar upp boken så står det så här. På studenten vilar att ta helhetsansvaret för examensarbetet. Parentes, en student kan aldrig skylla ett svagt resultat på handledaren, parentes. Här har jag då läst det som står i boken, skrivit om med egna ord. Det är viktigt här att inte bara byta ut några ord, utan jag behöver läsa, förstå texten, skriva om. Att bara byta ut några ord riskerar plagiat. Sen också referenslistan. Minst lika viktig som din text och referenserna, citaten i den. Synka alltid referenslistan med din text. Är allt med, både i texten och i referenslistan. Stämmer ingångsordet i referenslistan med det du har i parentes eller skrivit om i löpande text. Och referenslistan byggs lite olika beroende på vilket referenssystem du använder. Och som sagt då, det finns olika referenssystem. Här på Högskolan Väst så använder vi främst APA, Harvard, Oxford eller IEEE.
under den här, på den här webbsidan som ni ser här, eller om ni går in på Bibliotek HVSI och söker referera eller något av våra referenssystem, så kommer ni till det system ni behöver använda. Det finns väldigt många andra referenssystem, men det är de här fyra som främst används på högskolan här. Lite tips på vägen. Samla på dig underlag till referenserna direkt när du använder dem, så att du vet att du har materialet så du kan bygga referensen i princip direkt. Vänta inte heller med referenserna helt till slutet, för då har ni ett stort jobb att göra, framförallt om ni sitter och skriver uppsats. Var konsekvent och tydlig. Är du lite osäker, kontakta oss och fråga. Men det viktiga är också att man är konsekvent, så att man inte gör varianter på hur man refererar. Vi svarar gärna på era frågor. Bibliotekets webb på bibliotek.hv.se finns kontaktuppgifter. Man kan söka på sidan för att få svar på sina funderingar. Ni har också en länk till bibliotekets refereraguide. Och jag önskar stort lycka till!